för att jag fick komma hit och prata om detta precis före fika-pausen. Jag ska prata om landsbygdspolitiken som är en del av EU:s gemensamma jordbrukspolitik. Vi har nu 2 år på oss innan nästa 7-årsperiod ska sjösättas. En del av den europeiska jordbrukspolitiken, CAP eller CAP, är förkortningen på EU:s jordbrukspolitik. Är en av de största utgiftsområdena i EU:s budget. 42% av alla pengar in till EU går till jordbrukspolitiken. Utav de pengarna så går det ungefär 10% som går till det som då kallas för landsbygdspolitiken. Det är en förfärligt massa pengar. Den delen som jag jobbar med och som jag ska prata om är då ett 7-årigt program. I Sverige är vi nu inne på det 3:e programmet sedan vi blev medlemmar i EU. Alla länder har det här. 1 eller flera program. Till skillnad från den vanliga jordbrukspolitiken så är landsbygdspolitiken en politik präglad av väldigt nationell eller regional frihet. Vi har alltså möjlighet att utforma vår politik efter våra behov. Den vanliga jordbrukspolitiken är väldigt styrd. Styrd utifrån ett gemensamt regelverk. Men här har vi en möjlighet att påverka. Till skillnad från den vanliga jordbrukspolitiken så skjuter länderna in ungefär hälften av pengarna nationellt och hälften kommer från EU-budgeten. Politiken har 3 övergripande mål som det ser ut idag. Det första är kopplat till jordbruket och jordbrukets konkurrenskraft. Och det är att främja en omstrukturering, ett litet sätt att få bort olönsamma jordbruk och kunna satsa på de som har förmåga att överleva. Det andra målet handlade om att främja en miljömässigt hållbar produktion. Om dig. Det tog lite oväntat slamrig. Hör du att det slamrar? Nej. Niklas, hörde ni att det slamrar? Ja. Niklas, det är något för dig. Du får nog komma. Han har instruerat. Förlåt. Ja, ja. Ska jag avvakta? Jag avvaktar. Här är jag igen. Ja, hej. Men det gick liksom. Jag vågade inte. Trodde inte. Då kör jag igen. Tack. Det tredje målet handlar om diversifiering av landsbygdens näringsliv. När vi inte kan ägna oss åt jordbruksproduktion allihopa som idag finns eller fanns på landsbygden, vad gör man då? Jo, om man fortfarande vill bo kvar på landsbygden så kan det behövas en puff för att hitta på något annat. Därför finns det ett mål om en diversifiering utav näringslivet. I Sverige har vi ett program och det omfattar 36,4 miljarder kronor. Jobbar man inom kulturarvspolitiken så är det här en guldgruva. Och det är otroligt mycket pengar. Det är en av de största miljöpolitiska redskapen vi har i statsbudgeten. Hälften ungefär kommer då från EU-budgeten och hälften skjuter vi till själva direkt via våra skattesedlar. Idag har vi en strategisk inriktning i vårt program. Och den stämmer ganska väl överens med EU:s inriktning också. Att främja företagande, tillväxt och jobb på landsbygden. Ungefär 20% av vår budget lägger vi på detta målet. Framförallt är det här vi satsar på. Att bevara och utveckla ett attraktivt landskap och stimulera en hållbar produktion med minskad miljöpåverkan. 65% av resurserna går till detta mål. Sverige är ett av de länder som satsar mest på detta målet om ett attraktivt landskap med fokus på en hållbar produktion. Det tredje målet är en diversifiering av landsbygdens näringsliv och att skapa attraktiva miljöer för boende och rekreation. Ungefär 15% av resurserna. Så ser vårt program ut idag. Och programmet som idag då består ungefär av 40 olika åtgärder. Och det är länsstyrelserna tillsammans med Skogsstyrelsen och Sametinget som ansvarar för det regionala genomförandet av programmet.
Så här långt har vi kommit nu. Ungefär hälften av våra pengar är beslutade och utbetalade. Vi ligger väldigt bra till jämfört med hur man ser på de övriga 26 EU-länder som har mycket svårare att få sina program att rulla. Lite exempel på hur långt vi nu har kommit. Vi är alltså på oss nu till sista december 2013 att leva upp till de här målen, de här tre övergripande målen. Till och med sista december 2010, då hade 2800 nya investeringar kommit till stånd inom jordbruket. Det är framförallt mjölkproduktion och investeringar som kopplat till betesdjur som man har satsat på. 870 nya jobb har skapats via landsbygdsprogrammets insatser. Och då är det framförallt landsbygdsturism, förnybar energi och hantverk där jobben har skapats. Turismen är ett utav de områdena inom programmet där vi har insatser som ökar snabbast. Dagsbesöken har sedan 2007 ökat med 147 000. Och övernattningar på landsbygden, framförallt bo på lantgård, har ökat med 115 000. Vi har 67 avslutade projekt för natur- och kulturarvet. Och då är det framförallt restaurering av gamla byggnader som övergår till ett nytt ändamål. Den största insatsen vi har i programmet är det som vi kallar för miljöersättningar. En av de dyraste åtgärderna är att bibehålla de hävdade markerna, framförallt ängs- och betesmarkerna. Och det är mål som är knutet till miljökvalitetsmålet som är bundet med riksdagen. Idag har vi ungefär 450 000 hektar som hävdas med hjälp av landsbygdsprogrammets insatser. Inom parentesen är målet som vi satt. Fäbomiljöerna är en utav de unika miljöer som vi försöker stimulera en fortsatt hävd utav. Och det är framförallt kopplat till den unika kulturmiljö som finns vid fäbodarna. 229 stycken finns inom programmets ram. Kulturmiljöinsatserna i programmet, då har vi två stycken. Ett som riktar sig till odlingslandskapets kulturmiljöer. Där har vi ungefär 550 000 hektar idag som hävdas. Och då är det allt från alla alléer, det är hamlade träd, stenmurar, åkerholmar etc. Vilket ligger långt under målet. Den andra kulturmiljöersättningen riktar sig till renskötselområdet. Och det som Ragnhild var inne på, det här tar fasta på de fasta fornlämningar som finns i renskötselområdet. Inte det immateriella kulturarvet. Och det kanske är någonting som vi får ta itu med till nästa program. Här ligger vi i alla fall över målet. Ungefär 2800 hektar finns med i denna ersättning. Nu står vi i en brytpunkt. Landsbygdspolitiken 14-20. Det är den tidsperiod som nästa programperiod så ska omfatta. Ett nytt regelverk från kommissionen har precis presenterats. Som vi nu förhandlar varje vecka i Bryssel. Och det här kommer pågå ända fram till våren 2013. Processen är sen. Och det är därför som jag känner mig lite osäker på om vi faktiskt kommer kunna ha ett program från 1 januari 2014. Det vet vi inte riktigt än. I stora drag, vad som kommer hända. Troligtvis kommer politiken se ganska lik ut. Det som nu har presenterats i kommissionens förslag, det är mål som motsvarar dagens mål i politikområdet. Klimat och innovation lyfts fram mycket, mycket mer inom politiken än vad jag gjort tidigare. Det kommer finnas krav på alla länder att man har och vidtar aktiva åtgärder för att bidra till en koldioxidsnål samhällsutveckling. Och där innovationer då lyfts fram som ett redskap för detta. Det kommer finnas krav på att
samordna alla de olika EU-instrument som finns. Landsbygdsfonden är ju en fond. Sen har vi fiskerifonden och strukturfonderna som är då socialfond och regionalfond. Det kommer finnas krav på att vi ska samordna. Vi från svensk sida måste visa hur vi tillsammans arbetar med dessa olika fonder för att nå våra mål om en landsbygdsutveckling exempelvis. Jordbruket kommer vara mycket mer i fokus nästa programperiod än vad den varit nu. Och det är ett avtryck från den kommissionär som vi har nu. Tidigare kommissionär, jordbrukskommissionären, var en danska som hade mycket bredare syn på landsbygdsutveckling. Idag är det en rumän som är kommissionär som är mer fokuserad kring jordbruksproduktionen. Och det här ger då avtryck i det förslaget som har lagt. Okej, det svenska programmet. Vad ska vi ha det till? Vad vill vi göra med våra program? Det är ett antal strategiska frågor. Börjar tiden ta slut? Ja. Du ska också få hinna svar på dina frågor. Ett antal strategiska frågor som jag bläddrar fram här. Ska vi se hur långt jag ska bläddra. Första frågan är naturligtvis, hur ska vi fördela våra pengar? Vi vet inte än hur mycket pengar vi har. Och vi vet inte hur mycket EU-pengar vi kommer få. Det är fler som konkurrerar om de här medlen än vad det var 2005 när vi förra gången förhandlade om pengarna. Vad är det vi ska prioritera? Är det fortfarande miljöinsatser som kommer vara det tyngsta i programmet? Eller är det kanske konkurrenskraft, tillväxt och jobb som kommer vara i fokus? Skogens roll. Sverige och Finland är de länder inom Europa som har absolut mest skog. Men vi vill hålla skogen utanför den gemensamma jordbrukspolitiken. Och här är ju Sverige har ju lite speciell särställning här för att vi har en konkurrenskraftig skogssektor. Vi vill inte att man ska ha massa stöd inom skogen. Men skogen är ju väldigt viktig när vi pratar om landskapets värden och landsbygdsutveckling. Då kan vi inte bortse från skogen. Så här är en mycket strategisk fråga som vi måste ta ställning till. Objektspecifikt, områdespecifikt. Idag är politiken väldigt mycket fokuserad på objekt, en betesmark, hamlade träd. Vi tappar landskapsperspektivet. Vi har sett många utredningar som efterlyser detta och som pratar om behovet utav att arbeta med landskapsperspektiv. Men hur gör vi detta? Det är ingen som kan än komma fram till en bra lösning som fungerar att arbeta med landskapsperspektivet i det här området. Genomförande frågor. Ska länsstyrelserna fortsätta att vara den regionala part vi har? Eller ska man organisera på ett annat sätt? Vi kommer få en rapport till våren som Jordbruksverket och Skogsstyrelsen jobbar med just nu när det gäller förslag på inriktning av den nya politiken. Och sen ska vi på departementet då förädla det förslaget. Och det jag gärna skulle vilja ha från er nu när ni samlar det är input. Vad är det vi ska jobba med? Det finns ett antal utmaningar. Vi tappar folk på landsbygden. Inte rent tätortsnära landsbygden, men i glesbygden där vi har tappat 8% de senaste 10 åren. Service på landsbygden minskar. Kravet på webbaserade lösningar ökar, vilket på sätt och vis kan öka tillgängligheten. Andelen jordbruksmark minskar. Inte åkerareal, men vi tappar betesmarker. Vi tappar det gamla hävdade landskapet. Jordbruksföretagen minskar. Vi har tappat 25% av jordbruksföretagen på 20 år. Och en sån utveckling går snabbt. Det går väldigt snabbt. Östersjöns vattenkvalitet blir allt sämre. Vi har aldrig haft så mycket döda havsbottnar som vi har idag. Och det är en utmaning som vi måste hantera. Och där landsbygdsprogrammets insatser idag är det främsta instrument vi har. Klimat och energi. De areella näringarna är en del av problemet genom sina utsläpp av koldioxid eller andra växthusgaser också. Men också en del av lösningen. Och det är kanske här framförallt vi måste börja betrakta skogen på ett annat sätt inom politikområdet också. Så, vad ska vi satsa på och hur? Så jag tar gärna emot synpunkter ifrån er så jag kan förmedla vidare till departementet. Tack så mycket. Oh, vilken